serietidningar för många unga kan jag tänka, det är ett sätt att hitta sig själv, det var det för mig i alla fall. Att blanda text och bild är väldigt bra medel för att sen börja kunna skriva längre historier och så. Det här konceptet, man kommer ut till torget och då kan vem som helst komma liksom, så kanske inte hade den ambitionen från början, men då får de testa någonting och så kanske de hittar något som, wow, det här är ju jag bra på. Jag heter Angelin, jag är döpt efter Jolin. Förr var jag liten men tiden är förbi. Jag är Eskilstunas egna NGMCA. Förhoppningsvis blir det där minnet om man fick hålla en mic för första gången, för man vet aldrig vad det kan leda till.